Tjurupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video blir det som sagt en söndagsfika. Jag vet inte riktigt när den här videon kommer komma ut, men den kommer komma ut den här veckan, hoppningsvis. I dagens video tänker jag fika på några singoalla. Tre sådana här singoalla med blåbärssmak. Sådär. Tre sådana blir det, och sen blir det även liten pärondryck från Kivik. Och så har jag mitt lilla kexchokladglas här. Har jag. Där har vi det. Först vill jag bara säga en sak till er. Jag hoppas att ni mår bra. Och sen vill jag bara önska er en fantastisk, underbar dag. Och sen vill jag också tacka för alla som prenumererat på min YouTube-kanal faktiskt. Det uppskattas jättemycket. Och ja, som sagt. Här är en söndagsfika. Jag spelade aldrig in en söndagsfika förra veckan. Inte vad jag tror. Så idag blir det söndagsfika med tre singoalla. Och med blåbärssmak. Och så ett glas med päronjuice. Och ja, jag tänker vi hugga in på lilla söndagsfikat. Ja. Ta en kaka här nu. Det var gott. Och så vill jag bara säga, vad har ni gjort idag? Kul att veta. Och hur mår ni förresten, som sagt, då har jag kanske redan ställt, men ja. Jag mår väl helt okej. Lite trött som det är, men det går framåt i livet. Hur brukar ni göra när ni äter sådana här kakor? Brukar ni ta av dem och äta? Eller ni äter som jag, bara rakt igenom. Det här glaset älskar jag faktiskt jättemycket. Det är som det bästa. Ja, jag har inte sett mycket och pratat med idag. Det har jag faktiskt inte. Ni får jättegärna ställa lite frågor. Så jag kanske kan köra typ sån här dagens fråga. Som jag gjorde i fredags, kom ihåg. Ni får jättegärna ställa några frågor till mig där. Och ha kul att ta upp lite dagens frågor lite då och då på kanalen. Och då får ni också skriva typ sån här. Så jag vet att skriv frågan först och sen får ni skriva typ sen med typ under där dagens till dagens fråga. Så jag vet om det, om ni vill höra lite dagens frågor. Ja. Så att det är som det är. Skål och trevlig dag på er, trevlig söndag. Ja, det var gott, gott folk. Man brukar göra så här, det är så. Bara det ska göra. Det blir kul, kul sak.
tack ska du ha fotboll har gjort. Men det gick inte så bra. Med Sverige i det här U-landslaget. Man förlorar med 4-1 mot Japan. Så att, ja, det var bara en träningskamp, men ja, det som var. Och sen har jag typ pysslat lite grann. Ja, det är typ det jag har gjort. Det här är ju det här just en så god alltså. Kiviks, från Kiviks. De gör ju massor av olika juicer. Mina favoriter är typ såhär med smultron och päron. Och de juicer. Så jag brukar köpa dem. Så att, ja. Det är nice. Jag hoppas att ni gillade det här videot som jag gjorde. Söndagsfika. När det är söndag för mig. När det är söndag. När visan kommer komma ut så är det inte söndag för er. Men alltså. Nu är det söndag idag när jag spelar in visan. Så att, ja. Och klockan är så mycket som. 17:25 den här söndagkvällen. Jag hoppas att ni gillar den videon, så hörs vi i nästa video. Ciao, ciao.